mulade ner i köket. Men bevisade aldrig att jag betydde något för dig. Vi grälade inte. Inte en enda gång på 5 år. Det är ju sjukt, helt sjukt! Jag står inte ut! Jag står inte ut! Ja, då har provsvaren kommit. Ja. Det är inget fel på dig, Benny. Ja. Ja, alla värden är som de ska. Det var väl bra? Ja, man har ju inte varit hos doktorn. Det är som man var i plugg och tog någon spruta. Ska det inte vara magsår då? Nej, absolut inte. Men är du rädd om det då? Ät ordentligt. Ja, det kan, det är mycket kaffe. Du kanske dansar för lite. Men? Hej! Hoppla, hoppla! Ja. Fin du är. Tack. Oh, nu är allt packat. Oh, det är så spännande. Tänk dig vilket utbud. Jag kan gå på utställningar varenda helg, alla museer. Jag tänkte skaffa abonnemang på Dramaten. Och så tänkte jag börja gå en kurs. Vad var det för kurs? Flamenco. Jag har alltid velat dansa flamenco. Det verkar vara så här utlevande, men bejaka sina känslor. Det finns väl andra sätt att göra det? Jag har träffat en kille. Och på riktigt. Jag menar, det finns en framtid, det verkar som. Har du inte sagt något för? Ah, det har varit så mycket Benny på sista tiden. Men hur träffades ni då? I en taxikö. Han försökte sno en bil mitt framför ögonen på mig. Som om han skulle ha företräde. Bara för att han sitter i rullstol. Är han handikapp? Japp. Och stomiopererad. Med ett jävla humör. Men man vet vad man har honom. Dessutom har han kul med mig. Jag envisas med att rullstolsbundna kan göra allt som vi andra kan. Så jag har bokat en fjällsemester. Oj! Jag försöker bara vara fördomsfri. Du är en bättre människa än jag. Nej, inte alls. Kanske bara lite mer dumdristig. Vi har ju delat vårdnad, jag och Lillemor. Parta på alla kostnader och så här. Det går som på räls faktiskt. Jag vet, vi firar jul och födelsedagar ihop. Ja, Lillemors nya snubbe med också. Förbannat trevlig snubbe faktiskt. No hard feelings där inte. Nej, men det är så det ska vara. För ungarnas skull. Ja, nu till hösten ska ju lilltjejen få sin tandreglering. Du vet, munnen full med skrot. Ja, det är hörntänderna som spökar, de växer. Växer lite både hit och dit. Ni skaffade aldrig några barn, eller? Nej, vi hann inte. Nej, det skulle ni ha gjort, tycker jag. Unga, vet du, det är livet. Lillemor brukar ju säga det, att vad skulle jag ha gjort utan barn? Pilla min avel resten av livet. Det ligger mycket i det. När flyttar du då? Jag skulle gärna vilja ha barn, men du måste vara med rätt person. Ja, nej, jag är ledsen. Jag har gjort mitt på det området. Hur fan, nattvak och blöjbyten och nej, för fan, inte en gång till alltså. Jag menar inte med dig. Har du en hårborste jag kan låna? Bilnyckeln. Du kan låna den medan vi är borta. Märta, jag funderar på att ringa Benny. Varför då? Jag tror jag saknar honom. Tror? Låt honom vara i fred.
Glöm honom. Du hittar säkert någon annan som passar dig bättre. Han var ju ändå inte din typ. Fru Lundmark, tack. Jag tror, nej, jag vet att jag talar för oss alla när jag nu tackar Desiree för dina år här på biblioteket. Vi kommer verkligen att sakna dig och ditt uppfriskande humör. Kom gärna och hälsa på oss, om du nu kan bevara en liten, liten plats för oss småstadsbor i ditt hjärta. Skål! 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 Skål. Mm. Ja, nu slipper du i alla fall få valkar i händerna. Vad menar du med det? Ja, men den där svaga doften av gödsel. Det var väl inte precis romantisk. Jag väntar lite nu. Herregud, Desiree. Han är mjölkbonde. Vad är det för fel med det? Men ingenting. Men det var klart att du och den där Benny inte hade någon framtid tillsammans. Det var inget konstigt med det. Du har en filkan, du umgås i andra kretsar. Vad skulle ni två prata om? Du, vi hade massor att prata om. Benny är den godaste människa jag någonsin träffat. Han bryr sig om saker och ting. Han gör det han tror på. Han älskar sin gård. Han är villig att ta risker. Han tror på kärleken. Jaså, varför flyttar du då? Jag ska inte flytta! Jag ska inte flytta. Benny, jag tänker inte flytta. Breda rumpa och mitt kontroll.